Spela YouTube. Nu är vi tillbaka igen. Ja. Vad ska vi spela in idag då? Morfar och morfar. Morfar och morfar, ja. Tanken idag det är alltså att vi ska köra en bil Q&A där Vince också blir inkluderad. Så nu ska vi hämta bilen, den ska packas och sen drar vi! Så här ligger det till att det har kommit in massa frågor till oss. Så du kommer få massa frågor att besvara också. Känns det okej eller? Typ så här, vad är Vince favoritmat? Taco. Tacos? Ja. Du, give me 5 på den. Hur gammal är du? Hur många år är du? 2 år. Närmare 2,5. Ja. Vince. Är mamma eller pappa starkast? Vem är starkast? Och Vince. Och pappa och Vince, allihopa starkast. Vet du någon mer som är stark? På tvn eller så? Vem då? Gibbe. Gibbe också? Gibbe är stark. Nu är det dags att grillas. Jag har låtit er få ställa frågor till mig och Linus via Instagram. Så att vi har dem redo här. Så jag tänker börja med dig Linus. Hur ofta dricker Linus ett annat märke än Nocco på energidryck? Ja, det är väldigt enkelt att svara på. Det är i praktiken i stort sett aldrig. Det skulle vara om man är utomlands och det inte finns en Nocco. Då skulle jag kunna ta något annat. Exakt. Bara för att jag känner om jag behöver koffein. Men det kan också lika gärna bli kaffe då. Det kan vara värt att poängtera. Nästa fråga, det är till dig Denise. Och det är en tjej som undrar ifall du deffar eller bulkar. Och sen skriver hon också att hon älskar en familj. Så då får jag passa på att säga tack där. För jag ingår ju i den. Nej, jag går inte på någon diet och har väl aldrig riktigt gjort. Jag har testat att räkna kalorier. Just för att lära mig kring maten om dess energi och vad som händer med kroppen och så när man ökar och sänker. Men i helhet så gillar jag balans och känner mig stark och snygg året runt. Jag hade aldrig kunnat klara av att dieta och... Nej. Du har ju också en lite annorlunda fördel här. Du gillar ju nyttig mat väldigt mycket. Du tycker ju typ att det är det bästa. Till skillnad från mig. Vi är ju lite olika där. Så att när vi ska välja vad vi ska käka så kan vi ju faktiskt särskilja oss lite. Ja, alltså jag kan verkligen så här längta efter en krispig, matig sallad med massa sås och så här grillad kyckling typ, eller lax eller vad man nu är. Eller pasta i och bara massa gott liksom. Men du är liksom som att du nästan spyr då. Ja, det känns ju som något som jag... Då vill ju du ha en burgare. Ja. Ja, nej men så jag gillar verkligen nyttig mat. Så för mig så är det inte svårt att... käka mycket med nyttigt. Nej, exakt. Och för då när jag väl äter onyttigt så känner jag ändå inte så här, okej, men nu måste jag äta för att idag har jag bestämt att idag är min ätardag. Utan jag kan äta lite när jag känner för det. Och det blir ju också att jag har en väldigt avslappnad relation till just den delen av maten. Att det är så här, när jag väl äter den chokladbiten eller de chokladbitarna så kan jag absolut känna, okej, jag vill ha en till. Men då tar jag en till och sen så känner jag mig ganska nöjd. Ja, och jag hade inte känt det om jag bara hade haft massa förbud och regler och så här, ja, vissa dagar jag bara får äta och verkligen så här strikt. Så funkar jag. Det kommer en till fråga till dig här nu Denise, och det är bästa tipset på hur man hittar hållbar kärlek. Man skulle kunna tro att det är jag själv som har ställt den, men så är inte fallet. Nej, men det är att verkligen jobba för det. Sen så har man ju perioder i livet som går upp och ner. Stress, sömn, barn, jobb, allt vad det innebär. Och ibland så har man inte lika mycket tid för varandra. Ta den tiden och gör någonting tillsammans. Och verkligen så här, prata om det känns någonting som är fel och bara fram med det på en gång. Lägg fram korten och säg det på ett schysst sätt. Hallå? Du ska få prata, men det var min fråga. Jag vet, men hallå, tror du inte att frågan är från någon som inte har någon partner? Så tolkar jag det. Men det är inte hitta. Du ska inte hitta hållbar kärlek. Okej, så det är bästa tips för hållbar kärlek? Ja. Okej, ja, då kanske då misstolkar jag den. Ja, men du kan svara på den då. Vadå, hur man ska hitta hållbar kärlek? Experten, Dr. Phil. Jag är inte Dr. Phil, jag är livskärlek. Tydligen så är ju det, experten, kärleksexperten. Nej, men vadå, vadå, typ som igår när jag var iväg på ett möte.
då så, när jag gick sen och så såg jag att NK har satt upp så här julprydnader och sånt och ja, men pyntat huset typ. När jag gick förbi NK-huset i Stockholm. Då tänkte jag på dig. Då tänkte jag så här: wow. Alltså, det här skulle Denise ha sett nu. Och då tänkte jag också så här: tänk om jag inte hade haft Denise i mitt liv. Vad ledsen jag hade varit när jag vill visa något. Och så kan jag inte det. Och då förstår jag att du betyder väldigt mycket för mig. Så typ så. Så när du går på NK, då känner du att Denise betyder lite extra för mig? Nej, inte. Det var bara så här fin grej. Att det var mysig stämning. Jag skojar. Det kan ha varit saker typ när vi har varit i New York och sånt också. Att det är så här saker man ser som man tänker på en specifik person. Och i det här fallet dig. Det kan ju vara saker som jag ser när jag tänker på killkompisar och sånt också. Eller kollegor eller vad tusan som helst. Men för att komma tillbaka till det. Jag tror det folk gör fel. Det är att du ska komma ihåg att när du bildar en relation, när du blir ihop med någon, då ska det vara ett eget liv, ett gemensamt liv, och den andra partnern ska också ha ett eget liv. Jag tror att väldigt många glömmer av antingen ett utav liven eller båda dem, och så har man bara ett gemensamt liv. Man gör allt tillsammans, man är liksom piff och puff 100%. Det han försöker säga är att man tappar vännerna och man tappar sig själv i förhållandet. Intressen tror jag. Ja, precis. Så att det är viktigt att ha egen tid, verkligen, och respektera att, liksom, att ens partner också vill ha det. Typ spela NHL på PlayStation. Ja, exempelvis. Eller att jag får åka iväg och göra någonting med mina tjejkompisar. Ja. Så man liksom gör uppoffringar för varandra. Nu kommer en lite mer humoristisk fråga här, och det är skämmigaste händelsen på ett gym någonsin. Och du kan få börja, Denise. En händelse som inte är så skämmig utan mer väldigt underlig. Men efter många DMs och förklaringar från mina följare så har jag förstått det i efterhand att detta var en fin gest. Men det började med att jag gick till gymmet som vanligt, och så kommer det fram en kille till mig som jag har pratat med kanske 2 gånger, där jag har sagt: hej, hur mår du? Vad kör du? Okej, bra, inget mer med det. Så kommer han, så får jag en kokosnöt. Han knackar mig på axeln och avbryter mig i mitt sätt, och så jag bara: oj, du står med en kokosnöt så här och bara vill ge mig den. Så jag bara: nej men det är lugnt, jag behöver ingen. Han bara: jo, det är jättebra näring, varsågod, ta den. Och så sticker han iväg, så jag hinner inte ens typ säga nej. Så jag tänkte inte mer på det. Jag tyckte det var väldigt skrattretande. Och jag menar, hur ofta har man en kokosnöt i sin gymväg som kommer från ingenstans? Och så jag skrattade åt det. 2 dagar senare så kommer han igen, knackar mig på axeln och säger: varsågod. Och den här gången då har han 3 mangos med sig och en kokosnöt. Så jag får alltså 4 frukter, eller vad det nu som. Riktigt psycho. Så jag bara: nej, men nu är det faktiskt bra. Verkligen så här, jag behöver inte, det går jättebra. Så det han gör då, det är att han tar tillbaka en mango men lämnar resten. Så jag har fortfarande 2 mangos och en kokosnöt i gymväskan. Och då la jag upp det här på Instagram och bara: okej, jag förstår att den här killen kanske ser det här, så jag vill inte på något sätt visa att jag tyckte det var, jag menar alltså, att det var fult eller dåligt eller dumt eller så, utan jag bara: oj, det här var lite roligt. Tycker ni att det här är konstigt? Så gjorde jag en frågeställning. Och de flesta tyckte att det var lite konstigt. Så jag hoppas inte han tog illa upp. Det var inte det som var tanken. Men efter det så har jag ändå träffat han på gymmet ett par gånger. Och nu ser han knappt hej. Så han måste ha sett det, jag vet inte. Jag var ju med senast också. Ja, du var ju med senast. Ja, och då såg jag lite nervös ut. Jag har ju inte liksom visat Linus vem det har varit, för jag har inte haft liksom ett namn eller en bild, eller jag vet ingenting om den här människan. Så att, men när vi var och körde benpasset senast, då fattade ju du att det var han. Ja, såg det på honom. Ja. Läste från topp till tå. Nej, men så det var lite kul, så tack för kokosnöten. Men jag behöver inga fler. I och med att man har tävlat ganska mycket så har det alltid varit att man har velat posera ganska mycket också för att bli bättre på det. Och det är inte alla gym som har uppskattat det här, och vissa har varit så sköna, och jag vet tiden i Göteborg så fanns det tjejer på Nordic Wellness som öppnade upp typ gruppsalarna och lät oss posera där inne, för de ville inte ha oss runt i gymmen när vi liksom sprätte omkring och skulle slå dubbelbickar i bara överkropp och sånt. Och det kan vara så att den personen som himlar nu kollar på det här, och den här stridsyxan, eller vad man ska säga, den är liksom begravd sedan länge.
Och då så stod vi 3 grabbar och poserade. Vi var helt ensamma på hela gymmet, för det var typ det kan ha varit typ julafton eller något. Det kan ha varit på någon högtid, så det var inget folk där. Och sen kom den här personen som jobbar på gymmet in och blev riktigt sur över det. Och jag tycker ändå så här, man kan väl säga till på ett vuxet sätt om man inte tycker det är okej. Men finns det inga regler som säger det, så vet jag inte. Alltså det här är väl en moralisk fråga. Jag kan tänka mig att vanliga gymmare tycker att det är helt sinnessjukt. Medan om du har stått på den där scenen i de här små blåa kalsongerna och flexat i 8 år, så är det inte så sjukt för det längre. Det har blivit ganska normaliserat. Hur som helst, personen kommer in och bara skriker att vi ska minsann inte stå där nakna. Och det här reagerar jag på. Så då svarar jag med hans tilltalsnamn, ser. Och det är väl i efterhand en ganska så här, för jag hade ju kalsonger på mig, så han såg ju inte. Och, ja, så jag var inte naken. Och det blev ju lite tjafs om det. Och nu i efterhand så kan jag verkligen tänka så här: ja, men det skäms jag nog lite för att jag sa det. Det flög väl ut ur i all hast. Så du använder ditt könsorgan som vapen alltså? Vapen, det var väl mest en undanflykt. Nästa fråga. Hur förhåller ni er till restriktionerna gällande corona? Har du något bra svar? Ja, det är väl ganska tydligt svar på det. Att vi försöker leva livet så mycket som vanligt som möjligt, fast ta all hänsyn vi bara kan. Så att vi försöker handla på mindre trånga tider, eller vad man ska kalla dem. Vi fortsätter att träna trots att man nu har sagt så här, gå inte på gym. Men jag tycker att det är så här, det blir lite dubbelmoral att säga gå inte på gym om man har möjlighet att gå på gymmet när det faktiskt är mindre folk. Jag menar så här, det är väl troligtvis större sannolikhet för mig att jag skulle bli smittad om jag går och ställer mig i kön och försöker kliva in på Systembolaget en lördag, än vad det är om jag tränar en tisdag klockan 11.00. Så jag kan bli lite irriterad på det när man går så hårt på vissa branscher. Jag hade velat att man i sådana fall backar upp det med mer fakta, att så här, just här så ser vi att smittspridningen är enorm. Då hade jag i alla fall haft ännu mer respekt för de orden. Jag har respekt för det nu också, så misstolkar man inte på denna. Men jag menar, det borde också i sådana fall vara, välj inte att åka kollektivt när det här och det här och det här eller så. Jag fattar inte varför det skulle smitta mer på ett gym när det kommer till privat träning, om man säger så, att man faktiskt tränar en och en. Om man jämför med typ så här, gymmen och restaurangerna och allt sånt blir så extremt hårt åtgångna, medans matbutiker, gallerior, Systembolaget, kollektivtrafiken, allt sånt, det är liksom precis som vanligt. Det säger man ingenting om. Och det tycker jag är lite tokigt, om man säger så. Så vi håller avstånd, vi spritar händerna, vi tvättar händerna, vi tränar på bra tider, vi handlar på bra tider, vi ser till att lägga upp livet på ett så coronavänligt anpassat sätt som möjligt egentligen. Det är väl typ det som vi känner att vi kan göra. Och alltså, jag har inte träffat någon i riskgruppen eller någon gammal person på typ 100 år känns det som. Och när jag träffar mormor när vi var hemma i Mariestad, så står hon på balkongen och vi står flera meter därifrån, så man fortfarande kan prata. Men ja, och jag fattar ju att det här är 10 000 gånger jobbigare för henne och typ min morbror än vad det är för oss. Så att självklart ska man ha respekt för det, men någonstans så tycker jag att man måste tänka själv, och att det sunda förnuftet kommer väldigt väl till hands. Ja, vi har ju möjlighet till test varje måndag egentligen. På kontoret. Så att både jag och Linus har ju testat oss. Antikroppstest via blodet och lite sånt där nästopps. Ja, har du kört så? Ja, du via ditt jobb och jag via mitt jobb. Ja. Så ja, Exakt. vi har haft möjligheten till det och då har vi tagit det. Och ja. Jag testade mig senast bara för ett par dagar sedan och då var det också negativt. Exakt, så att vi har ändå kontroll över läget av att vi inte bär på smittan i alla fall. Nästa fråga. Hur blir man av med gravidkilon efter en förlossning och hur bygger man upp kroppen igen? Först och främst så måste du vänta tills kroppen har läkt. Därefter så tycker jag att 1. Bestäm dagar då du vill träna. 2. Planera dina måltider. Så förbered mat, hälsosam mat som gör att det blir enkelt för dig att upprätthålla de här nya rutinerna. För att det kommer även gynna din bebis. För att när du vet när du ska äta och när du vet när barnet ska äta, så är det mycket lättare att pussla ihop träningstider och mattider och så vidare. Och sen så handlar det liksom om kalorier in och kalorier ut.
Så att jag skulle inte rekommendera någon så här supersnabba dieter där du ska dricka soppa i 2 veckor eller något sånt där skit. Verkligen inte, utan satsa på ren och hel mat och men testa att räkna kalorier, men känner du att du blir stressad av det så ta det lite lugnt. Det viktiga är att du har en ungefärlig koll, måste inte vara exakt. Och sen så men planera, för då kommer du komma in i rullet. Jag tycker nästan att rutinerna är svårare att få till än att faktiskt träna. För när du väl står på gymmet, då är det ingen fara. Men att ta sig från soffan eller efter jobbet eller efter vad som helst till gymmet, det kan vara mycket tuffare. Så att planering, så ta med träningsväskan till jobbet och träna efteråt eller träna innan. Planera, verkligen. De här extra gravidkilorna, de definierar ju inte vem man är som person. Alltså, Nej. jag tycker det är så här, man får komma ihåg att det där är ju en väldigt ytlig grej, samtidigt som jag har full respekt i att man så här, det är klart man vill ta sig tillbaka till vad man var innan. Det får man ju bara, alltså det förstår jag. Men samtidigt är det så här, man har ju också varit med om en så mycket större grej precis. Ja. Typ så, alltså nu pratar jag ur en pappas perspektiv. Exakt. Men om jag tänker liksom från att när Vince kom till livet, då har det blivit i perioder mindre träning för mig och jag kanske inte har varit i toppform alla gånger, men jag känner ändå att jag har varit en närvarande och väldigt bra pappa och att vi har haft väldigt roligt och det har gett mig något mer i livet än bara magrutor. Exakt. Åt du proteinpulver när du väntar barn? Ja, det gjorde jag. Det är baserat på mjölk, så att det var inga konstigheter. Gäller även Barebells milkshake och proteinbars. Reklam. Inga konstigheter, så att det går jättebra enligt min åsikt. Och ni kan även kika ner länken här nere, så har ni direktlänk till tyngre proteinpulver som vi använder dagligen. Jag har gjort det i många år. Har du några favoriter eller? Chokladboll, kasinet. Chokladbollskasinet är väldigt gott. Kommer norrländska fram igen, Men det gillar jag. tyst nu. Och sen så har de kommit med en nyhet som jag testade igår. Den är slutsåld dock. Nej. Jag vet, den gick som smör. Det känns som att risgrynsgröt. Alltså den var så god. Alltså, hoppas de inte producerar mer julen här. Jag åt mer än vad som stod i portionsförpackningen och jag vill ändå ha mer. Fast jag kände ändå, ja. Så den var väldigt god. Parkerar vi med en bil emellan så vi kan hålla avstånd. Perfekt. Vad snabb du är. Snabbare på blixten. Ställa mat. Vi ställer mat. Är du hungrig? Festis. Wow. Jag tycker om festis. Tycker du om festis? Men du, jag har en fråga. Vill du äta pannkakor eller köttbullar? Pannkakor. Eller grillkorv? Pannkakor. Pannkakor. Vem är det som kör? Det brukar jag göra så snabbt. Brukar du köra så snabbt? Ja. Finns det en tuta på bilen? Ja. Hur låter den då? Du. Okej. Du får åka med. Får jag åka med? Åh, vad snäll du är. Dubbel kyckling, potatis, lite bea. Denise också, kyckling, potatis. Vince fick välja själv tydligen. När jag var ute och körde lite drönare. Pannkakor och sylt. Ingen rädsla. Givet. Nästa fråga, en fråga till oss båda. Vad gör ni för att hålla er relation i liv? Gör ni något konkret för att hålla? Ja. Alltså, ja. Vi hjälper väl till liksom. Eller jag känner liksom att om Linus är glad, då blir jag glad. Så det funkar i hela hushållet. Så att om man hjälper till och lyssnar och så här, ja, vad gör vi ens? Vårt största problem i förhållandet, det är att det kan bli lite tjafs om vem som har fått jobba mest. Minst. Ja, minst. Mest. Ja. Minst. Ja. Fattar ni? Det är väldigt sällan det är tjafs om hushållssysslor, om övriga grejer. Det är alltså att jag har mer jobb att göra, jag måste få hinna göra det här. Och så det är ju lite av ett lyxproblem egentligen. För båda vill jobba väldigt mycket, för vi tycker att det som vi håller på med är extremt roligt och
givande och utvecklande och och det tar ganska mycket tid alla saker som vi åtar oss. Det är väldigt mycket olika projekt till höger och vänster. Ja. Så det tycker jag är vårt största problem, men jag tycker ändå att så länge vi pratar om det, så länge man är tydlig. Vi har ju gemensam kalender och allt sånt, det behöver man ha när man har barn ihop. Det måste finnas en tydlighet i det. Annars skulle det bli liksom att ingen hämtar vinstandan. Det hade varit tråkigt. Nej, inte glömma vinst. Säger han ibland. Inte glömma mig, säger han. Alltså man måste också ha respekt Vi för... är ju sämst på det här. Nej, det är vi inte. Vi är ju fortfarande ihop. Ja, men... Nej, okej, nu vänder jag på grepp, så nu blir det allvar här. Så här är det, att man måste också ha full respekt i den kemiska grejen som händer liksom i kroppen när man blir kär. Alltså, det är en väldigt stor skillnad från att börja skriva, dejta, träffas, bli ihop, till att tiden går, man har varit ihop ett tag, man bor tillsammans, man skaffar barn, det blir helt, känslorna förvandlas till något annat, till något starkare, och det tycker jag man ska ha väldigt stor respekt för. Man får förstå att man inte kan vara, det kan inte kännas på exakt samma sätt som det gjorde för flera år sedan, och när situationen och hela bilden såg helt annorlunda ut. Det tror jag är viktigt, det tror jag många glömmer av. Det är samma sak som att så här, jag såg att Caroline Pettersson på sin Instagram la upp att har du som målsättning att se ut som du är när du var 20 fast du har precis fyllt 30, då är det inte alltså själva tillvägagångssättet som är fel, då är det målsättningen som är fel. För det kommer vara väldigt svårt att för dig att se ut som 20 när du är 30. Det finns liksom inga medel för det, om man ska uttrycka sig så. Konkret så visar vi respekt, och vi ser oftast till att ha kvällarna fria bara för oss själva och typ kolla serier, äta kvällsfika och bara slappna av tillsammans. Så oavsett hur mycket jobb vi har haft och hur stressade vi har varit, så när vi lägger undan telefonerna, så då är det ju egentligen bara jag och Linus som umgås, och så kollar vi på någonting kul. Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Yeah. Girl, you always tend to drive me crazy. Looking at me. Så du äntligen framme, fryser du vinst? Hon skakar. Stackare, kom. Mamma värmer dig. Vi ska gå in. Hoppas att det var kul med det här konceptet, och missade vi några frågor så kommentera gärna här nerför, så ska vi svara där. Och tummen upp om ni gillar det. Ses snart igen då. Ja, vi ses snart igen. Hej då. Hej då.